Tjenixen, klockan är par minuter var 9, tjusen hejsan. Jag är hemma idag, ser ni det på mina ögon? Nu är lite svullen också faktiskt. Jag har jättestora problem att gå och lägga mig. Skulle jag ha bacon idag? Kom jag fram till att jag skulle ha bacon idag? Jag har bacon i frysen som jag skulle kunna ta fram. Jag vet inte vad jag ska göra med det, för jag har ingen bra sallad. Gör jag pasta carbonara idag? Ja, det kanske. Men vi tar fram baconet så har jag i alla fall. Så, det blev inte bacon. Det blev kornbröd istället. Och det var faktiskt bröd. Så nästa gång jag ska handla det för sig imorgon. Ni kan kolla korvbröd där nere också. Jag måste bara ta foto här och korvbrödet. Så jag köper rätt. Jag vill ha dem extra stora. Men jag vill inte ha det röda paketet. För det är, vad är det heter nu? En sån... bröd. Surdegsbröd. Jag tycker inte den är god. Och det är jätteskönt. Där var den. Och kunna säga det. Jag letar efter den. För jag har faktiskt smakat. Vad gör den här? Jag behöver den kanske. Så jag ska sätta mig och skriva lite i min bok. Jag har sjukanmält mig. Ja. Jag har sjukanmält mig. Så jag får såna konstiga svettningar. Jag kan inte komma ihåg att jag när jag är lite smått stressad så har jag jättelätt för att svettas. Jag har väldigt lätt för att svettas överlag. Så liksom, det är inget konstigt i sig själv. Så liksom, men jag ska skriva lite här. Denna så jättegod. Och den ska faktiskt sättas in i bokhyllan, min minibokhylla. Och tal om böcker, jag läser ju The Hunger Games. Den de har spelat in och är ute. Den som är äldre. Jag kan inte svara på hon. När jag köpte The Hunger Games, alltså alla tre böckerna utöver denna här. För det var ju ta fyra, betala för tre. På bokakademin när jag köpte det alltså. Och då tog jag denna också och frågade vad det var för bok jämte till situationen. Och då säger hon att denna boken är baserad 100 år tidigare än det som vi har sett jämte till filmerna. Men nu när jag sett lite sådana små sekvenser och lite så här. Jag kan inte säga att det är 100 år före de har gjort inspelningen jämte till. De kan inte ta och göra exakt vad boken säger. Det gör de ju aldrig när de gör en film efter en bok. Det är väldigt mycket information i böcker överlag. Även i The Hunger Games böckerna. Men jo. I alla fall så. Ja, nej men den är bra. Alltså ja. Men jag skulle vilja faktiskt rekommendera så här. Se filmen först. Och tyck. Om ni tycker om filmen i grund och botten. Så ta och läs boken. Om ni inte tycker om filmen. Så läs boken ändå. För det är lite annorlunda i böckerna. Jag säger inte det för att de förklarar er. Eller någonting sånt. För de flesta vet ju det. Att det är mer information i böcker. Än vad där finns i filmer. Och jag kommer ihåg själv när jag var yngre. Alltså. Strax innan tonåren.
alltså där när man skulle gå över där. Jag hade jättesvårt för att läsa. Jag har fortfarande väldigt svårt för att läsa. Och så att det är ju ingen hemlighet så. Men då blev jag lite så, varför gör de inte efter böckerna? Men det går ju inte. Alltså liksom, herregud. Det går ju inte att... Alltså, nej. Det finns ju inte en möjlighet överlag. Så ibland är man lite trögare än andra. Det är bara så. Jag ska skriva hej. Jag vet inte om jag... Nej, jag är inte efter. Jag är lite före här. Ja, just det. Jag har limmat. Jag vet inte om det blev bra. Har en plastficka här. Nej, det fastar inte alls. Så jag måste hämta ett annat lim. Jag har ett annat lim. Tog jag inte in det limmet? Tyckte jag förberedde det. Men jag tog det här bara. Ja. Så jag misstänkte att det inte skulle gå. Faktiskt. Och ändå tog jag ganska rejält med lim. Men det tar jag inte på plasten. Så jag ska skriva lite i min bok. Nu tappar jag bort mig var jag var någonstans. Och skriva dagbok. Det behövs. Jag pratade med min kontaktperson också förresten. Igår. Vi har bokat in en tid hos polisen. Så jag ska göra ett pass. Har vi kommit fram till. Jag ska kolla mitt legitimation också. Jag ska ta och hämta det. Jag sa till min gudman slash kontaktperson att legitimation varar i 2 år till. På sätt och vis gör den det. Den löper ut den 1 maj 2025. Så att det är hela detta året. Så i början på januari får jag göra ett nytt legitimation helt enkelt. Då får vi januari, februari, mars, april skulle jag vilja göra ett nytt om vi är kvar. Jämt till den här situationen. Faktiskt. Så. Ja. Så det. Ja. Jag hade ju velat ha ett legitimation som jag kan åka på. Men det kommer jag ta. Där. Faktiskt. Jämt till nästa år. Alltså det, jag känner lite så att. Jag skulle vilja hoppas på. Att. Vi. Här nere i Skåne. Alltså hela Sverige egentligen hade kunnat bara leva normalt. Men det kan vi inte. Och när jag fixade med detta legitimation 2019 till 2020. Alltså det fanns ju inte en fucking möjlighet att tänka att det ska bli ett helvete i världen. Och hos oss. Så ja. Man får ta en dag i taget. Man får göra det bästa av situationen. Jag känner att jag är stressad över denna situationen och fruktansvärt. Bland annat därför jag inte mer så bra. Jag måste försöka hitta en lösning på min balans. Jämt till att inte flippa ut för mycket. Men inte för lite heller. Jag vill flippa lite lagom. Jag skämt att säga det. Men ja, det är svårt. Och jag ska prata med min kontaktperson slash gudman. Vad kan jag göra som egen person? Vad kan jag förbereda mig på vad jag gör? Och jag försöker trappa ner på mitt kaffedrickande. För att inte få abstinens. Jag tror att det är det som spökar. Bland annat. Jämt till min huvudvärk. Jag drack kaffe igår. Jag har druckit kaffe de senaste dagarna.
men jag dricker mindre kaffe. Och jag, om vi säger så här, jag, ni som vet, ni vet. På kaffekokaren så är det ju olika mått. Jag har kokat 6 kaffe och i med bönor, vad jag känner behov till. Och jag har inte druckit så mycket. Det har alltid blivit över. Jag har tagit det som kallt kaffe. Kaffelatte-ish. Och så här. Så jag har inte druckit så mycket kaffe. Men jag får ju ändå koffeinet i mig. Och nu har jag trappat ner. Så jag är på hälften. På 6 koppar jämte till 4 koppar. Så jag är mitt emellan. Och jag ska köra det denna veckan ut. Och sen ska jag minimera det till 4 kaffe. I 2 veckor. Det kommer jag behöva. För att nästa vecka. Alltså liksom. Det kommer bli tufft. Och desto närmare slutet på veckan vi kommer. Desto jobbigare blir det med mitt huvud. Jag kanske måste vänja mig vid detta. Och köra detta hela nästa vecka också. Och sen trappa ner nästa månad. Eller ja, nästa månad. Kanske. Och sen har jag inte lagt mig i tid. Jag har lagt mig mellan 12 och 1. Och det har blivit faktiskt 1:30 också. För jag bara. Jag kan inte gå och lägga mig. För jag bara väntar. Jag bara sitter och väntar. På larmet helt enkelt. Och ni vet vilket larm jag pratar om. Utan att prata för mycket om det. Men som sagt, jag är livrädd. Jag mår inte bra. Men jag gick inte bra att bara vara hemma heller. Men i och med att jag har fuckat upp det. Och jag känner lite så här att vi är olika. Jag har svårt för att gå och lägga mig. Någon annan kanske går och lägger sig men vill inte stiga upp. Alltså liksom vi är så olika där. Men jag ska komma igång. Jag ska sätta mina larm på den andra telefonen, iPhone 10. Så jag trycker igång dem igen. Jämte till duschning och middag 4:15. Jag ska börja laga mat 4:15 igen. Jag ska duscha där 7:30. 7:20, 7:30. Och sen tar jag mitt kaffe där. Och sen 9:20 ska jag göra mig om. Tog jag lägga mig från och med idag. Hela. Fram till nästa torsdag. Alltså eller liksom. Nu börjar den processen. För jag har tappat greppet. Jag har faktiskt gjort det. Tyvärr. Så ja. Detta får bli videon idag. Vi ses när vi ses igen med ny uppdatering. Jag har ingen aning hur jag videar just nu. Men jag lägger upp i alla fall 2 dagar i veckan. Jag ska sätta mig och redigera idag. Så jag vet inte om ni har märkt, men det blir onsdag, lördag jag lägger upp. Alla lägger ut söndagar. Så jag tänkte lördag lägger jag faktiskt upp. Jag bryter normen lite. Jag gör det. För jag kan känna lite själv faktiskt. Att det blir lite för mycket att alla lägger upp söndagar. Vem ska jag titta på? Av de jag tittar på. Jag behöver inte säga alla söndag. Men ni förstår vad jag menar. Ha en bra dag utöver. Och jag ska försöka fokusera och ja, jag ska försöka överleva denna dagen också och jag kommer att göra det.
har handlat, jag är skittrött, jätteirriterad, jättearg, hela allt det. Jag känner liksom bara så här, jag vill bara skrika, jag vill bara så helvetes skrika. Jag är så tacksam över att jag gick ner som jag gjorde, för jag hade inte kunnat gå ner nu. Alltså liksom så. Jag kan inte gå ner med stjupor heller just nu, för jag är så arg. Och sen, jag fick avstämning. Alltså, det är nu där. Jag har använt appen. Jämte till Coop. Sen jag flyttade hit. Och appen har funnits i minst 2-3 år innan dess jag flyttade hit. Nu i april så har jag bott här i 2 år. Och så ung är inte den appen. Den är mest bara 4-5 år gammal. Minst. I alla fall. Jag har fått små avstämningar, så det är piss of cake. Mitt pass är för jävligt och det ser inte bra. Jag tog av flätan nu också. Alltså, det går inte. Vänta. Så jag hittar min hårsnodd. Jag har satt upp håret riktigt rejält, så därför... Men vad är det här? Jag orkar än. Så. Nu har jag ju problem med dem istället. Att de syns för mycket. Kan de bli kvar där bak? Starka kvar. Jag kollar runt lite nu faktiskt jämte till krigssituationen. Så jag har handlat faktiskt jämte till den situationen. För att se om jag har fått hem allting. Det ska vi testa nu. Jag är törstig så jag håller på. Det tyckte vi om. Man hade en extra... kork i korken, men nu saknar jag ju sugrör. Så. Där har vi den. Och nu tar vi den och fyller vi över. Har bara varit vatten i den också, så det är lugnt. Jag tänker liksom, om det är så att jag börjar träna någon gång i framtiden, nu kommer det inte bli så jättemycket av det. Så tänkte jag faktiskt göra sån här drickyoghurt själv med min den yoghurten. Skål på er. Det var riktigt god. Och den var jättegod. Persika. Och den var... Och mango. Mango vet inte jag riktigt så. Det har jag inte varken ätit som den är eller frist. Men jag vet inte... Om jag skulle vilja spöta lite med min yoghurt faktiskt. Och lite mjölk så den blir lite mer drickbar. För jag vill ju ha sugrör. Ja. Och den var riktigt god. Den skulle jag kunna ha med till jobb. Mjölk i. Endast lite om mjölk. En halv deciliter med min yoghurt och den jag är hemma. Alltså seriöst. Nu dök jag upp hela också. Där är väl något litet kvar i här som jag inte kan göra någonting åt. Men om jag hade druckit ur denna så hade jag mått illa efter ett tag. Så nu ska den i disken. Så. Men den var jättegod. Den var, gud. Jag vill dricka mer. Denna skulle jag kunna frysa in med mjölk, med vatten. Åh, den var jättegod. Tomater. Det var så här att jag tog ju med appen först. Och då kunde jag inte ta gurkan, för där är ingen scanner. Eller någon sån QR-kod. Nej, inte QR-kod.
Det är sån. Och så fick jag då av, så fick jag avstämning, men jag skulle, de skulle bara vippa vissa antal. Men så tror jag att de ville gå igenom hela, de, han kryddade med sin sån krusidull jämte till situation. Och sen sa han, jag måste prata med någon, och så gick han ifrån och så pratade han med en som jag känner igen där nere, som har varit där så länge jag har bott här. Och jag tror att de snackade ihop sig, för att jag är, de känner igen en när man hamnar där. Och jag brukar lägga ner ryggsäcken. Jag brukar göra blippar och lägga ner ryggsäcken och så går jag. Nu sa hon, jag tror att de pratade lite bakom rygg. Bara för att se om jag snudde. Jag tror faktiskt det. Alltså, det är inte hur jag mår i jämst situation. Det är hur jag kände den när jag var där. Till plasten. Jag tror att dessa är större. Jag hoppas verkligen det. Ska vi se. Det är en som är inslagen här. Nej, det var samma storlek som den. Det var samma storlek. Det var lite tråkigt. För jag har ju dessa så fall i den som jag har. Ja. Men då får vi köpa fler på dollarstan bara. Storlek är större. Den ska vi äta nu också. Men jag glömde ju den här. Vad är den heter? Kanfärschen. Tyvärr. Det blev ju lite som det blev. Till ägg. På typ på måndag. Mer morötter. Det behövde jag. Lägga den där. Ja. 4 chokladkakor i ren Marabou. När han håller på att fixa med sin sån krusidull. Jag vet inte vad det heter. Det är, ja. Ser ut som någon. Det är som de kan scanna. Om man frågar vad kostar den här. Det står inte där bort. Så kan de scanna. Så kan de få upp det så på den skärmgrejen. Och nu måste jag snyta mig. Och så frågar han om jag har köpt mjölk. Så sa jag nej. Jag har inte köpt någon mjölk. Jag har köpt drickyoghurt. Om det är den som går ut som mjölk. Och den var ju på sån. Där. Extra pris. Jag fick den för 9 kronor. Ja. Cookies. 2 torrschampo. Jag ska preppa upp med det. Ska ha en i badrummet. Och en här ute. Det är ju i alla fall fredag idag. Så jag ska undra mig då. Oh my god. Ah, det är så gott. Det är så gott. Och det köpte jag också. Alltså jag har varit så sugen på dessa här. Som ni anar inte. Det här plockande. Det ska jag också. Det ska jag nog ta till mellanmål sen. Bra mellanmål. Jag köpte bröd. Jag var lite så. Ska jag köpa bröd eller ska jag anta? Ja. Det glömde jag ju bort. Det var ju 2 stycken för ett och samma pris. Men jag ska ändå handla nästa vecka ändå. Så det gör man inte jättemycket. Och den här ser inte så jättegålig ut i heller. Så. Men min kyl är jättebra. Där. Jämt till kylan. Det håller väldigt länge. Detta köpte jag. Nu inför kriget. Alltså det varar fram tills månad 7. Så jag ska skriva det. Någonstans. Jag vill egentligen skriva det i den almanackan. Men. Mamma kommer och kolla. Jag vill inte att hon gör det. Alltså. Och jag ska. Jag vet inte om vi ska ha.
Det står ingenting om att jag har den i kylen. Kan ha den högst upp faktiskt. Innehållsförteckningen är ju här framme, men det står ju liksom inte att den måste vara i kylskåp. På den där soppan, det står faktiskt att den ska helst vara i kyla. 4-8 grader kallt ska den ha, det är det inte här. Här är ju varmare och så. Annars hade jag skikt. Jaha, ni är kallt i lägenheten. Den ska ni i kylen. Jag tror att jag kommer äta den innan. Och en sån wok, det är 375 gram, så det är en middag. Egentligen. Är det inte det? 370 gram. Eller nej. När en sån är 125 gram. Så detta är en och samma middag. En och samma middag. Så ja. Då har jag en middag i alla fall. Om det nu skulle krisa perfekt. Perfekt. Och det kan man äta kallt. Det kan jag äta direkt ur burken om det skulle vara. Så doppar man lite bröd i. Alltså, nej men då har jag middag här. Fan vad skönt. Oavsett. Om det inte blir middag så blir det en sån till lunch i alla fall hemma. Med, vad heter det? Sån. Äggröra eller kokt ägg eller någonting sånt. Absolut. Ja men fan vad skönt. Jag ska köpa fler sådana för det äter jag. Det är inte det godaste men jag äter det. Jag ska köpa fler sådana. Men jag får liksom ta det successivt. Men jag kommer handla nu en gång i veckan. Och ja. Vad ska jag köpa faktiskt? Ljus också. De hade ljus när jag dök ihop. Men. Men. Det är inga bra ljus. Det är ju inte det. Men jag ska se. Vad ska vi göra? Mamma kommer till mig. Jag kan kolla på Dollars vad de har för ljus. Faktiskt. Mm. Ska jag faktiskt göra. Detta får bli videon idag. Vi ses när vi ses igen. Så får ni ha en bra dag helt enkelt när ni ser det här. En bättre dag än vad jag har. För jag känner mig jätteledsen idag. Jättefrustrerad. Men jag fick allting med mig hem så det ut som. För när de när man packar upp. Så det känns som att de blippar in och gömmer undan. Så jag betalar utan att få det. Men jag känner att jag har fått allting så. Det har hänt på Dollarstore faktiskt. Det har faktiskt hänt på Dollarstore. Det är lite sneaky det där. Ha en bra dag.